Ja, då ska vi prata om någonting som präglade gårdagen, nämligen rättegången mot den mordåtalade Peter Madsen i Köpenhamn. Mm. Han anklagas ju för att ha mördat, styckat och sexuellt förgripit sig på svenska journalisten Kim Wall. Ja, det enda han har erkänt hittills är brott mot griftefriden och sjöfartslagen, men han nekar till att han har mördat. Vår reporter Therese Cedergren bevakar rättegången i Köpenhamn. Nu är du tillbaka i Malmö. God morgon, Therese. Har du hunnit smälta intrycken från gårdagen och kan sammanfatta? Ja, jag har försökt att smälta intrycken från igår och jag kan säga att det var lite svårt att somna igår. Jag hade flera av bilderna på bland annat Kim Walls kroppsdelar som de faktiskt visade för oss media igår på näthinnan. Och det var ju en helt förfärlig stämning där inne i rättssalen igår. Det var några som inte hade långt i tårarna. Och mitt i det här så sitter då Kim Walls föräldrar och försöker fånga då blicken från Peter Madsen. Men Peter Madsen igår var ju en mer lågmäld och mindre utåtriktad person än vad han har varit på de häktningsförhandlingar som jag har varit på tidigare. Där har han ju närmast vinkat till journalisterna och till och med flörtat med några av oss kvinnliga journalister. Men nu som sagt var det en annan Peter Madsen, men ändå lika vältalig och välformulerad som alltid. Och det är synd att man inte får ha ljudupptagningar i dansk domstol, för det hade både ni och tv-tittarna kunnat höra, och oerhört smart, om man nu får uttrycka det så, väldigt intelligent formulerad den här mannen faktiskt är. Man kunde dock läsa vad han sa, vilket jag gjorde, och noterade då att i slutet av förhören så var han lite irriterad och vände på frågeställningarna och gick lite attack mot åklagaren. Uppfattar du det så också? Verkligen. Han gjorde narr och var lite hånfull mot åklagarna. Åklagaren som sista fråga ställde Peter Madsen: varför styckade du Kim Wall? Och då vände sig Peter Madsen till åklagaren och sa: men nu har du ju problem med åklagaren. Om du ställer sådana här frågor, är det inte då du som egentligen ungefär är sjuk eller mår dåligt? Och han var ju smått arrogant också vid andra frågeställningar. Men som sagt var, den här mannen, han har ju enligt rättsliga rådet psykopatiska drag. Det har konstaterats i den här psykundersökningen han genomgick i höstas. Men det jag slogs av igår, det var, vi visste ju redan väldigt mycket som Kim Wall misstänks ha utsatts för. Men vi mådde ju illa, flera av oss, när vi verkligen började inse liksom att vilka enorma grymheter den här kvinnan tros ha fått genomlida innan hon blev dödad och styckad. Ja. Det blir obegripligt verkligt, och våra tankar går förstås också till familjen som tvingas genomlida detta. Tack snälla, Therese Cedergren. Vi fortsätter följa dig i våra nyheter. Och Johanna Björkman, välkommen hit. Var det någonting i den här sakframställan igår som förändrade möjligheten att få Peter Madsen fäll? Peter Madsen som distanserar sig från de frågeställningar som han tycker är mest jobbiga och som kanske talar väldigt mycket för det sexuella motiv som åklagaren naturligtvis vill verkligen lägga energi på att få fram här i rätten. Och han var svårhörd. Det var en väldigt svårhörd person i allmänhet. När man har en person som svarar lättsamt på vissa frågor som är harmlösa men slingrar sig i andra, så blir sammantaget förhöret väldigt känslomässigt, och det var väldigt tydligt igår. Så för åklagarens del så tror jag dels personligheten kom fram på hur Madsen faktiskt är, men också då att nu vet åklagaren exakt vilken version han kommer hålla fast vid i resten av den här huvudförhandlingen, och då vet man också om bevisningen står pall. Mm. Du, rent juridiskt så finns det ju ett lagrum i Danmark som heter förvar. Kan du förklara vad det är? Ja, det är faktiskt väldigt intressant. Det är alltså en tredje typ av påföljd, kan man säga. I Sverige pratar vi om att man kan få fängelse och man kan få vård om man är allvarligt psykiskt störd.
I Danmark och även i Norge, det har vi sett i Breivik-fallet, så finns det då en tredje alternativ, och det är förvaring. Och det bygger på att du inte, så att säga, egentligen är särskilt... Det finns inte någon stor risk att du återfaller likadad brottslighet, men du har en personlighet som är farlig för hela samhället. Man vet inte helt enkelt vad en person är kapabel att göra, och då kan man bli förvarad på obestämd tid, ska jag säga. Men vad krävs det då i form av rättspsykiatriska undersökningar? Mm. Det har ju ändå visat sig tidigare att han inte har bedömts ha en diagnos utifrån de parametrar som... Ja, det är en jätteintressant fråga, för det har varit egentligen kritiken. Det har funnits diskussioner även i Sverige om det här är ett alternativ att införa. Men flera har sagt att det är väldigt svårt att göra de här bedömningarna. För nu pratar vi inte psykiska störningar och sjukdomar, vi pratar om personlighetsdrag. Och det är ju väldigt mycket mer annorlunda. Så i Sverige har vi tyckt att det har varit svårt att kunna göra den analysen. Så frågan eller svaret på den frågan blir helt enkelt att det danska sättet att se på det här, det är att man nu med kanske då hur han agerar i rätten också lägger det till grund för den bedömningen. Vad händer idag? Vi får se. Nu är det faktiskt paus i den här förhandlingen fram till den 20 mars. 21 mars. Precis. 21 mars, ja. Så att nu är det ingenting som händer idag. Tack för det.